kunde visa er vår lilla lägenhet. Här är vår uteplats. Här sover jag och Ronny. Där syns jag ju. Vårt badrum. Ja, vi badar bredvid sängen. Det är ganska lyxigt. Så kommer man ut i vårt kök. Här ute har nu Erik och Rickard sovit i några nätter. Jag tror att det är vaktavlösning, för nu vill de nog ha sovrummet där Anna och Felix har sovit. Så jag tror att de byter ikväll. Till badrum. Och här sover farmor och farfar. Som också är utgång till uteplatsen. Till toalett. Och den fina utsikten. Kan man ju faktiskt inte klaga på. Rätt skönt med jacuzzi. Vi hade ju hoppats på en vit jul hemma, men det tror jag inte efter vad vi har sett på era möbler så fort.